Peter Nordbrandt från Lygnens vattenråd. Är du på plats, Peter, och redo? Ja, Peter, ja, jag är på plats här. Vad härligt. Och medan du ser till att du får tekniken så kan jag bara påannonsera det. Peter Nordbrandt är biolog och pedagog och som just arbetar på Vattenmyndigheten Västerhavet med samverkan kring vatten. Peter arbetar också i Lygnens vattenråd och ska nu berätta mer om arbetet som görs här. Nu har vi alltså förflyttat oss från Haninge tvärs över landet tillbaks till Halland nästan, närmare bestämt mellan Borås och Kungsbacka där avrinningsområdet ligger. Så Peter, take it away. Ja, hej. Just det, det var ju en bra presentation där. Jag behöver inte säga så mycket mer kanske, men jag har jobbat som sekreterare i Lygnens vattenråd under ganska många år. Och det är liksom en mindre del av det jag gör, men jag har hållit på sedan 2008 där i vattenrådet. Och det är härifrån det här projektet kommer då. Och vattenrådet har funderat mycket på liksom hur man ska kunna nå ut då. Och därför så startar man de här tankarna. Man vill rikta sig till skolorna då. Och det jag vill lyfta här, det är egentligen den här samverkansmöjligheten som finns mellan skolor och de vattenråd som verkar i nästan alla avrinningsområden. Och jag tror att det är en spännande möjlighet det där. Och vatten är ju väldigt, väldigt bra utgångspunkt och pedagogiskt både för barn och vuxna. För att förstå mer om hur livet hänger ihop, och just det här vattnet är ju helt nödvändigt. Och för allt levande, och det förenar också allt levande på jorden. Och det väcker också mycket känslor. Så det tycker jag, det kan man bara återkomma till om och om igen, att det är ett fantastiskt pedagogiskt verktyg. Och det ger också mycket kunskaper som vi vet, och det skapar också möjlighet till den här samverkan mellan olika grupper i samhället. Och avrinningsområdet är också en otroligt pedagogiskt verktyg. Bara man ser det här avrinningsområdet så börjar man liksom blir intresserad, och man börjar förstå de här sammanhangen och de här helheterna. Hur det lokala perspektivet där jag befinner mig, min skola eller där jag bor, hur det är kopplat till ett större perspektiv som är jättespännande då. Och det är också ett globalt perspektiv i det hela då. Och vattenrådens arbete, det grundar sig ju på något sätt till det här EUs vattendirektiv, och då har vi också det här stora perspektivet där EU-länderna då ska jobba med sina vattenförekomster, vattendrag, sjöar, grundvatten för att man ska få god status. Och det här måste ju varje land jobba med, och vi har ju här då där jag befinner mig, så är det ju Västerhavets vattendistrikt. Och Europa är indelat i de här distrikten efter de här vattendelarna. Och det här som Lygnens vattenråd ingår är det ett område som heter Rolfssons avrinningsområde, och det är nummer 26 som ligger strax söder om Göteborg. Så det är lite mindre avrinningsområde. Och så här ser det ut. Här har vi en bild av det, en väldigt förenklad bild. Och vattenrådet har 22 medlemmar, och det är egentligen öppet för alla att delta. Och det är de här fem kommunerna som ingår här, Borås, Bollebygd, Härryda, Mark och Kungsbacka. Sen finns det många andra olika intresseföreningar och företag och andra föreningar som deltar. Och som sagt, det är öppet då för alla. Och vattenråden är ju faktiskt en väldigt spännande mötesplats där man kan mötas på tvären från olika håll och diskutera de här viktiga frågorna kring hur vi ska få bättre vatten. Och man driver också olika projekt, kan man göra. Söka pengar, få in pengar för projekt. Till exempel då de här
det här med vattnet i skolan som man har sökt att få pengar för. Man sköter också det här med recipientkontrollen eller gör vattenprover i avrinningsområdet. Och som jag nämnde lite grann så har ju vattenråden, de är ju, trots att de är så fantastiska och spännande, så är det väldigt få i samhället som känner till dem. Och det är ju lite konstigt kan man tycka, men de är ju lite grann utanför det vanliga om man säger så här. Och då är frågan liksom, hur ska man skapa mer intresse för de här frågorna? Hur ska man öka delaktigheten i det här arbetet? Och hur ska vi liksom kunna göra mer åtgärder så att vi når det här målet att få god ekologisk status? Ja, och då har vi ju skolorna och då kan man ju tänka då att ja, men de jobbar med en del frågor. De vill kanske, man kan tänka sig att det här med utomhuspedagogiken är ju en väldigt bra grej. Man vågar sig inte alltid ut. Att man ska också jobba ämnesövergripande med olika saker, kanske då knyta ihop. Där är ju vattnet en väldigt, väldigt bra tema att jobba utifrån. Man ska jobba med lärande om hållbar utveckling. Och man ska ju också ha kontakter med samhället på olika sätt. Och där är ju också vattenråden spännande, för att där ingår ju redan många olika grupper, myndigheter av olika slag och de här olika föreningar och företag och så. Och ofta är det med många engagerade personer i vattenråden. Så där föddes den här tanken att ja, men man skulle kunna samverka här mer mellan vattenråd och skola för att det blir en win-win-situation. Och avrinningsområdet är ju jättebra att utgå från. Och det vi gjorde ju ett litet koncept här då. Och försökte som beskriva vad vi kan erbjuda. Vi skulle hjälpa de här skolorna med att hitta pedagogiska vattenmiljöer som man kan använda. Vi kunde följa med, komma ut och följa med grupper av elever och lärare när man är ute i naturen. Och fortbilda lärare också. Stötta med material, länkar och det och sådär. Och vi har en rapport, vi höll på med detta några år sedan, skrev liksom en rapport på hur det gick då. Och det ligger på vattenrådets hemsida detta, Lygnes vattenråd. Och vi har haft, resultatet av det var ju egentligen att egentligen vid alla skolor som vi besökte, förskolor, gymnasier, så fanns det väldigt, väldigt bra vattenmiljöer som man kunde använda på nära avstånd till skolorna. Och bara det var ju som en bra upptäckt. Och sen har vi då erbjudit skolorna att vara med. Och de här skolorna som inringar det här, de här platserna, där finns det skolor som på olika sätt har varit med. Och det är ungefär 700 elever och 100 pedagoger som medverkat. Det finns förstås väldigt mycket mer att göra. Och en del har ju varit det här att upptäcka och utforska den miljön som finns vid skolan. Det är liksom varit egentligen huvudgrejen i det hela då, att väcka fascination för det här och sätta det i ett sammanhang. Och sen har vi då vid varje skola gjort en enklare inventering och pekat ut miljöer. Så har de fått en liten rapport, en liten beskrivning av de här miljöerna och lite olika kartor, historiska kartor och sådär. Som är meningen då, som att det ska vara lite inspiration för lärarna då, att se att ja, men ni har jättefina miljöer här som ni kan använda lätt och som är säkra också, väldigt, som är trygga. Vi har också tagit fram bestämningsblad som man ska kunna skriva ut i A4 där man ska kunna hitta alla de här djuren som finns och ta med sig ut då. Vi har också tagit fram lite länkar och sånt. Så, och sen har vi också varit väldigt uppskattat då att vi har gjort en bussrundtur med lärare och erbjudit en fortbildning för att de ska liksom titta, se lite mer av avrinningsområdet och det sammanhang som skolan finns i då. Så kan man ju säga det att många av skolorna har ju jobbat lite med det och vissa förskolor har jobbat med det här fantastiskt bra även innan vårt projekt. Och det har också kommit med. Kungsbacka kommun har jobbat med detta väldigt, väldigt bra också. Maria Lindqvist, Kungsbacka, jobbat på skolan i Kungsbacka, har jobbat med det här. Så att, och de har verkligen utvecklat det här vidare.
Lärarna har roligt när de är ute. Några skolor har också fått miljöpris av vattenrådet för att de har jobbat med detta, som sagt. Och det här är två skolor i Kungsbacka längst ner där. Fjärås skolan och Smedingeskolan. Och sen är det en förskola uppe till vänster, Sörans förskola, som har varit ute mycket och gjort vattendragsvandringar och undersökt vattendrag på olika sätt. Så de har gjort ett fantastiskt jobb och väldigt inspirerande. Sen har vi också ett projekt som jag har varit involverad i. Och det är något som heter Water Co-Governance, ett interreg-projekt med 5 stycken länder runt Nordsjön. Vattenmyndigheten Västerhavet och Havsvattenmyndigheten har varit involverad, och det har varit tillsammans med några pilotvattenråd, pilotprojekt i 3 vattenråd. Och det handlar om att undersöka hur kan man öka samverkan och deltagande i det här vattenarbetet. Och här har man jobbat på väldigt många olika sätt i de här vattenråden, för de har jobbat utifrån vad de själva tycker är intressant och angeläget att jobba med. Och i alla de här vattenråden så pratar man mycket om att man vill ha större samverkan med skolor och ha olika idéer och tankar om hur man ska jobba och försöker hitta vägar för det då. Och det är väldigt intressant, för jag tror att man kan liksom använda vattenråden på det sättet, och skolorna kan utnyttja vattenråden på det sättet också. Och vattenråden kan söka pengar för olika projekt. Och här finns en rapport om det här projektet också, som ligger på Havs- och vattenmyndighetens hemsida. Om lokal samverkan och medskapande arbetssätt för bättre vatten. Det här ligger också väldigt nära, tycker jag. Liksom det är en slags, jag menar, det här med vuxenpedagogik och pedagogik för barn, det flyter lite grann ihop. Det handlar kanske lite grann i grunden om samma sak. Och därför kan man också lära av varandra när det gäller de här sakerna. Och det är någonting man kan utveckla. Det är också så att i det här projektet så har man tagit fram olika verktyg och lagt ut det på Havs- och vattenmyndighetens hemsida. Och det är 50 verktyg för samverkan och deltagande. Och bland de verktygen så finns det också några verktyg som man kan tänka sig koppla till skolan. Och som kan inspirera. Peter, du har 2 minuter på dig. Ungefär. Ja. Sen har jag frågor också. Ja, frågor sen efter det. Jajamän. Ja. Den här bilden kan jag ta väldigt snabbt kanske. Det är inget konstigt, men vatten är som sagt är ju en väldigt bra utgångspunkt för egentligen, så man kan knyta samman alla ämnen egentligen om man vill göra det. Och det skulle vara väldigt spännande att utveckla det lite grann mer. Och utomhuspedagogiken är som sagt, det är, tycker jag, de lärare som vi har jobbat med, de tycker det här är väldigt, väldigt givande såklart. Det ger väldigt mycket mer än bara den här direkta kunskapen om naturen. Och vi kan också koppla det till ett globalt perspektiv. Och jag tror att det här har en stor utvecklingspotential. Vi har bara börjat. Vi kan jobba mycket, mycket mer med detta och utveckla de här idéerna med koncept. Till exempel att vattenråden är någon man rapporterar till. Så kan man liksom vara uppdragsgivare. Använda sig av äventyrspedagogik där vattenrådet blir en del i ett äventyr och som ger uppdrag till skolorna då. Vänfloder, att det finns säkert med digital teknik, vi kan ta kontakter med andra avrinningsområden och skolor vid andra floder där skolorna kan ha utbyte. Det vore ju också jättespännande om man kunde prova det. Elevernas vattenråd skulle kanske vara någonting att jobba med. Och som sagt, utveckla detta vidare. Kopplat till både läroplanen såklart och hållbar utveckling. Och där känner vi kanske att vi inte varit så långt framme med detta. Vi har inte haft tid. Och det är ju jättespännande om man kan göra det gemensamt så att man kan dra i detta, utveckla koncept och också lyfta det så att skolorna ser att ja, men det här är ju någonting som ger väldigt mycket mer för oss och hjälper oss att uppfylla läroplanen. Ja, det var det. Stort tack, Peter. Det är ju ett massivt arbete ni gör och hur ni sprider material. Och en fråga som kom var ju, är det här känt bland allmänheten egentligen? Har ni
Har ni kanske ens ambitionen att det ska vara känt från allmänheten att det ni gör, inte konsekvensen av det förstås. Sen vill jag be, jag tänkte langa fram den frågan, sen vill jag be Ida att kolla frågan och lyfta upp fler frågor också. Är känt är det väl inte bland allmänheten, alltså det är klart känt bland vissa, men det är samma problem som med vattenråden, att det är svårt att nå ut till allmänheten. Men vi jobbar ju med det och försöker få tidningarna med och så där, så att man får lite artiklar och sånt. Men det är ju det ständiga, och det är det jag tänker att man behöver jobba tillsammans mer med, just att lyfta den här vatten som en pedagogisk möjlighet och avrinningsområdet som en pedagogisk möjlighet. Även lyfta vattenråden gemensamt som liksom en spännande, annorlunda mötesplats på tvären, och det är det vi behöver i samhället, de här mötesplatserna som är på tvären mellan olika organisationer och myndigheter och så vidare. Och där skolan skulle kunna vara en del också på något sätt i det. Vi har en till fråga här från Elin Vassby, som jag misstänker att hon kanske är lärare, för att det skriver att det är superbra med stöd för lärare. Ofta har lite ont med tid. Och undrar om du vet om det görs liknande saker i andra kommuner i landet, just att peka ut ställen som skulle kunna passa att ta med sig klasser ut till. Nej, det vet jag inte. Jag vet att några vattenråd här har jobbat med det. Jag vet tre, fyra vattenråd vet jag, som har gjort det på, liksom i vårt vattendistrikt. Så. Men det finns säkert fler, men jag tycker det är en bra grej. Jag menar, för vattenråden, de känner ju sitt avrinningsområde och de vill göra det känt. Och det finns liksom ett incitament för dem att liksom jobba med detta då. Och det tycker jag är en klockren grej de kan jobba med. Skulle du säga att om man är lärare och vill ut till vatten, ska man ta kontakt med sitt lokala vattenråd helt enkelt? Är det ett sätt att börja? Ja, det tycker jag. Det är en bra grej att göra det. För att jag tror vattenråden funkar väldigt olika och hur aktiv man är och liksom hur man organiserar. Men det är ju väl, jag tror att det är ganska, man kan söka upp vattenrådet via nätet och kolla vilket avrinningsområde man befinner sig i, och så kan man kontakta dem och höra med dem. Och de kanske tycker det är wow. Jag tror det så att de tycker det är jättekul att man hör av sig. Och det kan ju också finnas möjligheter och resurser som man kan bidra med. Men då kan man också hänvisa till andra vattenråd. Att ja, men titta, de har jobbat så här. Precis, det kommer lite inspel i chatten också som tipsar på olika vattenråd som har liknande aktiviteter. Det finns också en fråga från Jan Söderheim som undrar om det görs ett projekt som vänder sig till andra målgrupper, som till exempel unga vuxna eller gymnasister, barnfamiljer, seniorer? Nej, det har inte vi gjort, men det skulle man ju väldigt kunde man tänka sig, absolut. Vi har ju haft med de som varit med, det varit från förskola till gymnasie. Och det är liksom, på det sätt som vi har jobbat, så har det varit väldigt, vi har inte haft något liksom så här utarbetat material och sånt där, utan det har mer varit ganska enkelt att ut och upptäcka närmiljön och upptäcka vad finns det för småkryp och sånt där, va. Så det är givetvis, här kan man göra mycket, mycket mer. Men och sen finns det ju andra grupper såklart som man skulle, jag tänker det här vänder sig till alla åldrar, från förskola till vuxna, om man säger så. Det är ju spännande för alla. Håller med. Ida, vi hinner med en fråga till, tror jag. Har vi någon mer som... Då har vi en fråga från Mikael som undrar om ni pratar någonting om konnektivitet, det här nya ordet vi nu har lärt oss i förmiddags. Om vattenvägarnas hinder och vattenkraft och liknande, ta upp den typen av problematik. Vi har väl inte gjort det så organiserat, men det är klart att när man är ute och hittar någonting med fiskar, så klart att man kan prata om det, men det är inte så att vi liksom målmedvetet har gjort det. Sen jobbar vi inom avrinningsområdet mycket med konnektiviteten till vattenrådet, jobbar mycket med det, och nu har vi liksom haft något projekt med att hjälpa laxen, köra laxen upp i systemet, eftersom det är fria vandringsvägar nu, men påskyndar dem detta lite grann. Så, och det har fått mycket uppmärksamhet. Så. Men inte i det här skolprojektet direkt. Tack. Fantastiskt. Då behöver vi knyta ihop säcken där. Stort tack, Peter. Det är så otroligt imponerande hur ni arbetar med att knyta ihop vattenmiljöerna och jobbar väldigt strategiskt med pedagogik, som vi såg många fina exempel på. Jag tänker också på det som Josef berättade här tidigare från andra sidan om av landet.
med där flodkräftan var ett exempel organism som är rödlistad organism, och ni har ju mycket strömmande vatten hos er där bland annat flodnejonöga finns, nej, havsnejonöga finns i era vattenområden också, nickar Peter. Och där kan man ju se som en väldigt fördel med att Borås, där, som är kärnan i vattenavrinningsområdet, är Sveriges regnigaste plats, att det är så otroligt mycket rinnande vatten och pedagogiska vattenmiljöer. Så att, sådär, en fördel. Ja. Jag skulle vilja be er alla att... Så stort tack, Peter. Tack ska du ha.